Här ska vi hitta en minimipunkt i den här funktionen som är här. Och då deriverar man ju. Det blir 2 gånger 2, 4 där. Vi sätter derivaten till 0. Löser den ekvationen här då. Och efter lite pyssel här så får man fram att x är lika med ln 2 genom 2. Sen har jag visat genom att ta derivera en gång till. Alltså får jag andra derivaten. Och det här talet som är här, det blir ju aldrig negativt, så det är ju positivt. Det betyder ju att det finns ett minimum. Och det visste vi ju redan från början. Sen återstår det ju att ta reda på vad y-värdet är då för den här punkten. Vi har ju x-värdet här, sätter in det i den ursprungliga funktionen här. Och lite jobbigt att räkna kanske, men om man slår på miniräknaren så är det inte så svårt. Då blir det 4,23 fick jag där. Så här är minimipunktens koordinater då, som man skriver på det här viset.